Regatta.nu är på hemma hos reportage hos Anders Dahlsjö. Och vi får väl sätta oss i soffan här och höra vad du har gjort hittills i seglingslivet och vad du har för planer för den närmaste framtiden. Om vi går tillbaka till, vi har känt varandra i 30 år eller sett varandra i alla fall i båtar. Om vi går tillbaka till Lerkil 1980, det var då du kom igång. Ja, då var väl jag en liten palt som seglade optimist, Jolle, och du var en gammal herre som kanske kommer i Jolle ibland och i kölbåt för det mesta, va? Ja, jag hade ju köpt Express då, eller 606 hade jag också. Ja. Ja, men vi såg sig där och det var ju lite gemenskap i klubben där. Och jag började ju segla optimist här i Orrviken och sen så gick jag väl snabbt över till Lerkil då. Så vi hade vår båt där, familjen. Just det. Och då var ju pojkdrömmen då att få segla på heltid och få betalt. Ja, man drömde väl kanske inte så mycket, men man tittade ju på de här på TV och såg de här som höll på att segla jorden runt och Amerikas kuppor och det var. Och det var ju något man tyckte var riktigt häftigt att titta på. Alltså. Och i stora sammanhangen här så var ju Amerikas kupp det första du kom in på då, eller? Ja, 2000 och Victory Challenge. Ja. Tillsammans med Mats Johansson. Vi höll ju på att segla ett gäng här med Mum 36 och grejer i många år. Och sen... Mats Johansson i Gotcha, då? Ja, och det minner ut här i då att John Stenbeck ville satsa på Amerikas kupp. Och det var ju något han hade i bakhuvudet hela tiden och att han ville ta upp ett ungt gäng. Så... Det var ju säkert en stor grej då, men ännu större var väl nästa projektet då? Du tänker på Volvo Ocean Race? Ja. Ja, det blev ju två etapper med Victory Challenge då, dels i Nya Zeeland och sen i Valencia igen då. Ja. Och sen startade ju det här, Eriksson startade upp och skulle köra en skandinavisk båt. Ja, just det. Och då såg jag ju genast chansen där och söka in och försöka ta en plats på den båten. Ja. Var det svårt att komma in? Gick du igenom ett nålsöga eller var det bara raka spåret? Ja, de hade ju valt att ha en ganska lång process, så att det skulle ju vara mycket testseglingar och intervjuer och prat med alla som var intresserade. Så ja. Att det tog ju ganska lång tid då, från att man började den här urvalsprocessen tills att det var klart att man var med i teamet. Men de hade väl en del tid på sig, de hade ju bara en båt i Ericsson-teamet hela hösten 2007 då. Du kände väl några från tidigare också kanske? Ja, det är ju så att världen är inte så stor, utan det var ju rätt många som dels hade seglat Amerikas Cup och sen så var det ju en del som bara hållit på med Volvo Ocean Race då, som var i det här teamet. Och många på den här skandinaviska båten, vi har ju seglat ihop förut i Victory Challenge. Ja, just det. Och sen blev det lite tomgång efter det där då, så att förra sommaren så blev det lite mindre, men kanske inte mindre roligt. Nej, inte mindre roligt. Alltså, segling är ju kul och när man är själv den som driver och håller alltihopa så är det ju en extra sporre än att man är med som en liten kugge i ett stort team då. Du kör double-handed med din dominant? Ja, det var jag och Martin Strömberg som pratade om det där när vi seglade Volvo Ocean Race. Att, om det inte hände något annat när man kan leva på seglingen så kunde vi köra till double-handed här på sommaren med min båt. Ja. Och då ville vi köra de här stora tävlingarna som fanns då, Watsky, Two Star och... Var det någon säljning där gjorde hade en god, stor framgång? Ja, vi var riktigt nöjda med säsongen överlag egentligen. Vi vann ju våran klass i Watsky Two Star. Vi seglade double här på Göteborg Offshore Race. Det var inte så många båtar, men vi vann ju den också. Ja. Och sen så seglade vi Bohusracet. Gick inte riktigt lika bra, men vi var ändå med i topp och var 10 totalt och 4 i klassen där. Jag har ju följt den båten i många år och kan man säga att den gör sig bäst när det blåser mycket? Ja, det är ju en lite äldre båt så att den är lite tyngre och så än vad moderna båtar är. Ja. Och behöver väl lite... seglyta och driver. Den är ganska formstyv och sådär, så att den gillar ju gör att den gillar kanske rätt bra att segla på bara två man också. Ja, för ni vann ju körn runt en gång i när det blåste mycket. Ja, då blåste det ju riktigt mycket, men då tror jag det var båtar som kunde segla i den vinden och sen gällde det bara upp till besättningen och handskas med båten mera. Och då hade vi ju många ifrån Victory Challenge då som var med och seglade där, så att det var ett jävla bra team som körde seglar. Ja, just det. Kan inte gå fel då. Nej, det var inget som gick fel och vi seglade ju på där och vi vann ju inte med stora marginaler, en minut omräknat. Men, sen gjorde jag någonting annat då som jag tyckte var roligt. Lite mindre båt. Ja, jag hoppade in i Expressen med dig här i fjol ja. Och seglade SM. Hur var det?
Nej, det var kul. Det var första gången jag satt i en Express överhuvudtaget. Och, ja. Och du hade ju rätt höga förväntningar på säsongen. Så att, man hade ju lite att leva upp till. Ja, just det. Det gick ju inte riktigt. Vi blev fyra på SM. Så det gick ju inte riktigt så bra som vi hade tänkt då. Nej. Men vi hade strul under våren där. Ja, vi hade ju väldigt jobbigt med under våren att få ordning på trim och segel och sånt där. Och, ja. Och min uppgift var ju att trimma focken. Så jag var väl lite konfunderad ett tag när jag inte fick grejerna att fungera. Men... Den var ju inte, den hade ju inte riktiga mått focken, så det var ju omöjligt att få till den. Men sen fick vi en ny fock och då var det bara att köra. Ja, vi fick ju den, var ute och titta på den och den blåste 12 sekundmeter en dag innan SM. Och sen så sa vi, den här kör vi på SM. Ja, och så just det. Satte vi upp den på första pre-race där och gick och vann det. Ja, just det. Så var det. Och så vann vi sista. Och sista, ja. Så första och sista seglingen vann vi där. Och däremellan är inte så noga. Nej, det var lite upp och ner. Det var väl det som drog ner vårt resultat egentligen. Ja, just det. Vi hade några nere i källaren. Ja, det blir lite ofokuserat på då och då. Starta på fel sida. Det var mitt fel en gång. Ja, vi hade väl lite att lära oss egentligen. Det var första säsongen ihop och det blir lite sån här... Men i år då så har du inte någon tid med Expressen. Du har stora planer. Ja, stora planer har jag väl inte. Men det har dykt upp lite roliga projekt som jag inte... kunde tacka nej till och lite offshore-seglingar över Atlanten bland annat. Och sen ska jag segla matchracing med Johnny Berntsson på World-touren. Och Fastnet Race ska du segla också? Det är en berömd segling. Ja, det är med den här havskaffseglingen då med den här 66-fots amerikansk båt som Richard Mason är med och fixar med. Så att det är genom honom då. Så ja, ni har ju seglat ihop tidigare. Ja, det är rätt många från Ericsson 3 så det är vi som kommer ut göra stommen här i besättningen på den här båten. Okej. Ja, det blir bra. Och sen så pricken över iet då, det blir väl nordiska mästerskapen i Express då, kanske i Danmark. Ja. Blir det så? Ja, jag har börjat få ordning på datumen här lite nu och vi har ju pratat om det. Så att det kanske vi kan få in i planeringen. Det kunde vara roligt att köra lite Express i år också. Ja, liksom samla erfarenheterna och samla ihop oss lite och göra lite bättre. Ja, man kan kanske se lite avslappnat också. Ja, just det. Du... Då kanske vår tid är ute. Har du något annat spännande som du vill avsluta med? Eller har vi gått igenom det mesta? Nej, alltså, vi får väl se här efter säsongen vad som händer. Nu är det ju mässan som kommer till veckan här. Och det är alltid mycket spännande som kommer att presenteras. Så det kan ju vara kul att... Men Amerikas Cup, det blir väl lite svårt att komma med på någon katamaran... Kanske. Ja, det är ju alltid svårt att slå sig in i de här teamen där det är mycket amerikanare och nyzeeländare och sånt där. Vi har ju haft turen om att köra med lite svenska team och sådär och då är det lite enklare, det är en liten annan kultur. Ja, just det. De släpper ju inte riktigt gärna in. Okej, då stänger vi här då och så får vi se framöver. Ja. Om vi ses i samma båt igen. Ja, tackar med, hoppas jag. Tack så. Tack. Sen det blir lika bra.